Omställning, olja och förstås nya guldrekord. Det är några av ingredienserna i dagens EFN Råvaror där vi ska prata om stigande fjärrvärmepriser. Jag heter Anna Stjernqvist och med mig har jag Gabriel Mellqvist. Hur summeras höjdpunkterna den här veckan? Ja, men visst uppåttryck på oljan även om det fortfarande är begränsade priser. Järnmalmen noterar jag går uppåt bland metaller och så vill jag nämna laxen som jag tog upp förra veckan. Det här är också ett ämne vi skriver om på måndagskvällen på efn.se. Vi har en graf ifrån Erik Cederberg, analytiker på Handelsbanken som täcker sektorn. I rött ser man att årets priser har vänt upp efter en bottennotering i somras. Samma sak kan man säga om aktier som Movi och Salmar som också hämtat sig. Priserna verkar också fortsätta öka enligt spotmarknaden under nästa år. Glädjande för laxbolagen. Noterar också att silverpriserna tuffar på uppåt även idag. 1% och har ju lyft 40% i år i likhet med guldet. Allt intressant med guld. Nya prisrekord där börjar nästan bli det nya normala. Har som mest varit uppe på över $3,700 per uns. Vi ska ju fortsätta prata om guld allra senast här i programmet med lite nya infallsvinklar på ädelmetallen. Vi börjar med en röst som kanske inte håller guldet så högt. I think, however, we would argue that there are other assets outside of gold that give you a nice, healthy yield in normal times without even when inflation's not causing you problems. So things like your transportation, core infrastructure, you're getting a high single-digit yield in the normal years. So that's why we find that a little bit more enticing than gold. Hela det klippet finns förstås på efn.se. Karen Ward föredrar andra alternativ, däribland timmer och infrastrukturinvesteringar. Någonting som vi pratar om ofta i det här programmet det är ju olja och nu på senaste att Trump-administrationen sagt att man vill satsa på olja framför förnybar energi. Det såg vi ju inte minst kanske ett tecken på när danska Ørsted kollapsade på börsen efter att ett av deras havsbaserade vindprojekt hade pausats eller plötsligt stoppades i USA. Kraftig politisk motvind från USA, stor emission också i Ørsted som havererat fullständigt. Och nu så visar siffrorna att investeringarna från USA i förnybart då vänder till Europa under första halvåret. Det här pratade jag om med Elin Akinci på ELS Analysis. För Europa så kommer vi kunna se, givet den politik som Trump-administrationen nu genomför gentemot förnybara investeringar, att vi kommer se mycket kapital som tidigare rörde sig från Europa till USA. I och med de skattelättnader som man då introducerade under Biden-administrationen, att vi kommer se det kapitalet röra sig mer tillbaka till Europa och leta gröna projekt här i Europa. Har vi redan sett det? Ja, men det har vi sett till viss del. Vi har sett det under den första halvåret av det här året, att vi har sett mycket kapital komma tillbaka till Europa, leta efter projekt och leta då gröna projekt i de marknaderna som ger bäst förutsättningar för investeringar. Och då är det framförallt i Tyskland, vi ser en del i Storbritannien, men vi ser också en del i södra Europa. Men sen så är ju fördelningen däremot vilka projekt som det här kapitalet går in i lite olika ut. Så i södra Europa ser vi mer in i sol och batterier, medan i Tyskland och Storbritannien och Nederländerna till exempel mer in i havsbaserad vind och landbaserad vind. Ja, men glädjande nyheter om kapitalet kommer till Europa i förnybart, eller vad säger du? Om det blir så är det glädjande. USA har haft en ledartröja som var en faktor för stor avundsjuka i Europa tidigare och oro. Får se vem som vill plocka upp den tröjan nu när USA uppenbarligen tagit av sig den. Får se också om efterfrågan finns där. Jag pratade faktiskt om detta med Joel Etzler på Coeli som sa att flera projekt på till exempel grönt stål, vätgas inte kanske blir av och därmed då ger en felaktig bild av efterfrågan. Vi har det. Det ser ut som att vi har det. Vi har en jättebacklog då på bolag som vill connecta och som vill använda el. Men hur verklig är den? Jag tror väldigt mycket av det här kommer inte byggas. Och om det kommer byggas så kommer det bli väldigt försenat. Och därför har du en tidsperiod nu emellan där vi har för mycket elkraftproduktion, för lite överföringskapacitet och för lite efterfrågan.
som exempel så är det hade ju varit en perfekt plats i norr att bygga såna AI-datacenter. Och där finns det viss kapacitet att göra det, men vi behöver ändå det finns lite quick fixes som vi skulle kunna göra där, för vi behöver ändå lite mer grid connections, lite mer optimerade punkter för datacentern att koppla in för att det skulle kunna göra på skala. Så kort sagt, elektrifieringen kanske dröjer. Vad innebär det här då för oljepriserna? Allt annat lika borde oljepriserna gå upp då om alternativ energiform nedprioriteras. Å andra sidan så är ju utbudet stort och oljepriserna har ju verkligen hållit sig på mattan trots geopolitisk oro i år. Elina Kinsey som jag pratade med om detta säger också att hon tror på lägre tillväxt och lägre priser. Så vi är ju en ekonomisk... även om vi inte pratar om en lågkonjunktur så är ju ekonomin ser ju inte den starka tillväxt som på något sätt gynnar efterfrågan på energi generellt. Så att efterfrågan på olja är ju under press just nu och det är därför vi också ser att oljepriset fortsätter att sjunka och är under press. Det är ju inte bara en efterfrågehistoria, men i grunden så är det ju efterfrågan som inte är på de nivåerna som gynnar på något sätt en växande oljemarknad. Sen har vi ju också väldigt mycket politik som spelar in i oljemarknaden just nu som både kan driva upp priset men också dämpa priset ännu mer. Och i detta hela pussel så har vi ju de stora oljeproducenterna inom ramen för OPEC och hur man kommer överens om produktionskvoter. Och där har ju OPEC gått ut med en ny policy, att man har gått tillbaka från det som man hade sedan tidigare. Under början av året så drog man ju tillbaka produktionen, man höll tillbaka produktionen. Så nu har man ju bestämt sig för att släppa på mer. Så att på så sätt så är det ju ganska lite som tyder på att oljepriset i närtid i alla fall kommer gå upp. Det är väldigt mycket på oljemarknaden jämfört historiskt sett som handlas utanför den öppna marknaden. Så det är väldigt svårt också att helt och fullt förstå hur balansen ser ut mellan utbud och efterfrågan. För det är väldigt mycket, eller lagerhållning. För det är väldigt mycket som sker utanför den öppna marknaden, så transparensen i marknaden har minskat. Vilket också skapar en osäkerhet i oljepriset, hur det kommer röra sig och hur balanserad egentligen marknaden är. Men det vi ser på marknaden just nu och det som är ett tecken på, det är ju att marknaden på något sätt har en svag efterfrågan samtidigt som de stora producenterna fortsätter att producera och lämna mer ut volymer på marknaden. Vi ska fortsätta prata om energi nu i form av fjärrvärme. Priserna för fjärrvärme har nämligen fortsatt att öka kraftigt i landet under 2025 enligt analys från Nils Holgersson-gruppen under ledning av Rickard Silverfur som till vardags är chef för utveckling och hållbarhet på Fastighetsägarna Sverige. Varmt välkommen till sändning, Rickard. Tack så mycket. Ni skriver alltså att fjärrvärmepriserna i Sverige har ökat med 9,2% senaste året. Berätta mer. Ja, men det visar ju att ökningen som eskalerade väldigt mycket förra året, och var det så mycket som 15%, har ju minskat lite i höjningstakt, men det är ändå 9,2% i snitt mellan 2024 och 2025, och det är betydligt mer än KPI, och det skapar ju stora utmaningar för både hushåll och fastighetsägare vars en ganska stor del av utgifterna av ett fastighetsbolag och bostadsbolags kostnader utgörs faktiskt av fjärrvärme. Så att varje kommatecken i procent hur fjärrvärmen ökar skapar stora effekter i bostadsbolagen och hushållens plånböcker, kan man säga. Det låter ju väldigt olyckligt. Hur blev det så här och hur kommer det sig att vi har sett uppgångar 2 år på raken? Ja, den största förklaringen är ju råvarorna, att bränslekostnaderna för fjärrvärmebolagen har ökat markant egentligen sedan invasionen i Ukraina av Ryssland, och biobränslepriserna drog iväg. Men det förklarar inte hela uppgången, och det förklarar verkligen inte hur det kommer sig att det skiljer sig så mycket både i den absoluta prisnivån mellan fjärrvärmenäten men också höjningstakten. Och det är ju det vi försöker peka på, att vi ser egentligen inte någon förklaring till både att det höjs så här mycket och att det höjs olika, och att det därmed också ligger på olika nivåer i Sveriges 290 kommuner. Då skulle det vara en aggressiv förklaring av mig att ta ställning till. Det här är en icke-fungerande oligopolmarknad där man kan ta betalt, och då gör en del också det.
Är det en bra verklighetsbeskrivning? Ja, det beror på vem du frågar, men det är klart att i princip alla myndigheter som har granskat fjärrvärmemarknaden säger att det finns monopolliknande inslag, så att säga. Det är klart att det finns alternativ. Du kan byta från fjärrvärme till en pumpbaserad lösning. Och det är många som gör nu också. Det är många av våra medlemmar som faktiskt ser sig om efter alternativa energikällor. Och det är ju på sikt inte bra för fjärrvärmen. Så att vi är ju oroliga för fjärrvärmen, hur framtiden kommer se ut om de här höjningarna kommer fortsätta. För då kommer fjärrvärmen inte kunna vara konkurrenskraftig längre. Vi pratar om att det är stora skillnader i olika delar av landet. Det är också stora skillnader mellan olika aktörer, tänker jag. Solör lyfter ni fram som en som har höjt priserna mycket. Har du någon reflektion kring det? Ja, men det är ju, statistiken ljuger inte, utan här ser vi en tydlig affärsstrategi hos några aktörer där Solar sticker ut som en aktör som köper upp nät och sen därefter driver på kraftiga prishöjningar. Jag tror Solar har, om det var 27 nu, av de näten som ligger i topp. Alltså Solar äger idag de 27 dyraste näten, eller näten med de högsta fjärrvärmepriserna. Och det är ingen tillfällighet. Vi måste fråga oss om vi ska ha sådana aktörer på marknaden som har det här som en affärsstrategi. Så att, ja, de har vi siktat in oss på och lyfter fram som ett varnande exempel. Vi har varit inne på stora effekter av de här priserna. Kan du utveckla lite på vilket sätt slår det mot hushållen och fastighetsägarnas ekonomi? Ja, men som jag var inne på så utgör fjärrvärmekostnaderna, förutom kapitalkostnader, den största egentligen kostnadsposten i fastighetsbolags balansräkning eller resultaträkning. Och det är ju såklart att det betyder väldigt mycket. Men det gör ju också att incitamenten att byta uppvärmningsform och fortsätta med energieffektivisering så att egentligen värmebehovet minskar. Exakt vad, så att säga, kostnaden blir för respektive kommun, det beror ju väldigt olika på dels, så att säga, var man började i prisnivån för sitt fjärrvärme och hur mycket höjningen blir egentligen. Men 9,2% är ju en stor del, det ska vi inte sticka under stol med. Ja, väldigt oroväckande utveckling, men bra och viktigt att vi fick följa den. Stort tack för din medverkan, Rickard Silverfur. Tackar. Då återstår väl snart bara att runda av för den här gången. Men vi har ännu en guldspaning, eller hur? Ja, det stämmer. Och den är signerad Micke Levin som också gästar Börslunch på måndagen. Han har jämfört guldet med lite olika andra tillgångsslag. Så här lyder det resonemanget. Guld är ju liksom, det finns väl ingen riktigt fair value, utan det är ju mer vad några då eller köparna i marknaden uppfattar att guld är värt för att de vill hålla det. För guld är ju liksom, det är ju en store of value. Och då är det ju delvis andra saker än till exempel utbud och efterfrågan som regleras via priset då i till exempel oljemarknaden. Utbudet är ganska konstant, va? Det bryts väl? Ja, den totala stocken av guld uppskattas till ungefär 220 000 ton. Och nyproduktionen av guld varje år är lite drygt 3 000 ton. Så det är drygt 1% som tillkommer. Så att just det här att bara skruva upp volymen på guldproduktionen, det går inte. Den är relativt liksom konstant oavsett vad priset är. För det är så långa ledtider och det kostar så mycket att utvinna guld. Så att det här med att utbudet ska öka eller minska från produktionen, den finns egentligen inte. Och då blir ju en stor del av prisrörelsen just vad någon är villig att betala för guldet för att man vill hålla guldet. Det är ju en store of value. Vi har bett dig ta fram lite grafer. Du har gjort jämförelser bland annat med guld relativt aktier och det kan man beskriva som relativt inline om man inte tittar allra sist i den här grafen. Ja, precis. Så det finns då en viss korrelation mellan det vi brukar kalla för Shiller P eller då cykliskt justerat P och relationen S&P 500, alltså prisindex genom guldpriset. De håller sig någorlunda liksom över tid mot varandra. Det har divergerat här lite på slutet, men det ligger väl som vi kan se i grafen inte liksom utanför det onormala. Så enligt det här sättet att se på
guld så är det väl någorlunda fair åtminstone jämfört med aktier. Guld är ju liksom den ultimata reala tillgången. Och aktier kan ju i någon mån ses som en real tillgång i och med att du köper en andel då i ett bolag med produktionsresurser och så vidare. Medan det är kanske lite mer fel, tycker vissa, att jämföra det med till exempel obligationer som är mer, det är ju en kontraktsbunden relation kan man säga. Det är inte en real tillgång, en obligation. Vad det jämförelse är att guldet saknar utdelning till skillnad från aktier och obligationer. Du har också jämfört utdelningar och guldet i en tabell. Berätta hur du tänkt. Ja, man kan ju återigen, det finns ju många sätt att värdera guld och förmodligen så är ingen av dem hittar det rätta där. Men i den här grafen så har jag helt enkelt tagit utdelningen på S&P 500 då, de senaste 100 åren eller någonting sånt. Och det visar sig att utdelningen på S&P 500, den konvergerar, eller snittet över den här perioden är ungefär 1 gram guld. Och då har du ju någonting att liksom jämföra med. Vad köper utdelningen idag i form av guld? Och som vi kan se på grafen så får du ungefär 0,6 gram guld, vilket är då lite under det historiska snittet. Och det skulle ju då kanske betyda att guldet då är lite stretchat, åtminstone enligt det här måttet. Lite till så är det dags att sälja sig guld och köpa mera amerikanska aktier istället. En råvara till, du har jämfört guld och oljan. Och där är det ju liksom en klar divergens här på slutet. Oljepriset har ju fallit med någonstans runt 12% i år, medan guld har ju gått väldigt mycket åt andra hållet. Så liksom det här historiska sambandet mellan guld och olja, traditionellt sett så har man sagt att någonstans mellan 9 och 19 fat olja får du för varje uns guld. Men tittar vi idag så då är det snarare någonstans mellan 20 och 40 fat olja du får. Det var ju en extrem divergens där under covid när oljan nästan gick ner, det ser vi i den nedre delen av grafen, när oljan gick ner nästan under 0 där på vissa kontrakt. Och då spikar den där upp, men nu är vi tillbaka på de nivåerna, så att relativt oljan då så kan man ju säga att guldet är övervärderat. Eller för den delen då oljan kraftigt undervärderad. Ja. Fastigheter slutligen, också en intressant jämförelse. Där landar vi någonstans i rekommendationen att man ska köpa fastigheter och sälja guld om man tittar på den relativa värderingen. Precis, och då ska man ju komma ihåg, det här är ju då, mycket av det här baseras ju på amerikansk data och amerikanska mått. Men guldpriset har ju gått väldigt starkt, men det har ju å andra sidan fastigheter gjort också. Det är ju inte så att det har stått still där i USA, och tittar man till exempel på det här som jänkarna kallar för affordability index, alltså om du är ny in i fastighetsmarknaden och ska köpa ett hus, så har det ju sällan varit så dyrt att köpa en fastighet eller ett hus i USA. Och då säger det här måttet då att det ska man definitivt göra i förhållande till guldet. Allra sist då, om man skulle jämföra guldet med arbetade timmar, arbetsinsats helt enkelt, också väldigt dyrt antar jag? Ja, normalt sett, eller det historiska har varit att det har tagit en amerikansk snittarbetare då ungefär 1,5 vecka att tjäna ihop till 1 uns guld. Och nu ligger vi uppe på 3,4 veckor nästan, vilket är den högsta noteringen då sedan 1980 när guldpriset spikade förra gången. Ja, tankeväckande och intressanta perspektiv som alltid när Mikael Levin gästar studion. EFN Råvaror är slut för idag. Vi ses igen om en vecka.